Hej och välkomna till SvD 2 minuter som ska handla om assistansfusket. Det är helt enkelt statliga medel som ska gå till funktionshindrade men som istället hamnar hos brottslingar och oseriösa företag. Ja, Frida Svensson, du har grävt i det här. Vad är det du har hittat egentligen? Ja, det som är nytt är att samtidigt som det pågår en statlig utredning som ska se över assistansersättningen och bristerna i systemet så har Försäkringskassan tillsammans med andra myndigheter upptäckt ett fall nu där det är personer som är tidigare dömda ekobrottslingar som har skadestånd på över 20 miljoner kronor till Försäkringskassan som fortsätter att tillskansa sig statliga medel via ett assistansbolag. Mm. Och det är också före detta anställda på Försäkringskassan som är inblandade. Mm. Det låter ju riktigt allvarligt. Är det helt enkelt för enkelt att missbruka just assistansersättning? Ja, Brå och andra myndigheter har pekat ut bidragsbrott mot just assistansersättningen som de mest organiserade. Och regeringen har ju sagt att fusket ska vara borta till 2020. Men personer som har insyn i det här beskriver det som ett enormt önsketänkande. Och Morgan Johansson, justitieministern, sa för 3 år sedan att det är för lätt för kriminella aktörer och oseriösa aktörer att utnyttja det här välfärdssystemet. Men frågan är hur många av de här aktörerna man har fått bort från marknaden. Mm. Och vad skulle du säga? Hur ligger det till idag? Ja, det är jättesvårt att säga, men ett grundproblem är att den här marknaden var oreglerad i 17 år. Vilket betydde att nästan vem som helst kunde starta ett assistansbolag. Sen 2013 så kan Inspektionen för vård och omsorg dra in tillståndet för de här oseriösa bolagen. Men man har bara gjort det för 12 stycken sedan dess. Mm. Och vad finns det för ytterligare exempel som visar vad som faktiskt pågår i den här branschen? SvD kommer att berätta mer om det här. Men det korta svaret på den frågan och det viktiga svaret på den frågan är att det här är som mest allvarligt när det direkt drabbar funktionshindrade. De är oroliga för att uppmärksamheten kring fuskbolagen kommer påverka deras möjlighet att få den assistans som de har rätt till. Det här handlar om svårt funktionshindrade, det handlar om stora summor statliga pengar och så handlar det om den här klicken som enbart ser det här som big business. Mm. Det här låter som någonting som vi faktiskt måste och bör läsa, inte minst då det som kommer i Svenska Dagbladet. Ja, tack Frida Svensson och till er så säger vi på återseende.